Sådär, hallå. Hej. Välkomna till psykologiscenen. Karin Skagerberg heter jag. Jag är redaktör på tidningen Modern Psykologi. Och nu sitter jag här med psykologerna och parterapeuterna Helga Jonsson Vennedal och Klara Selleroth. Välkomna. Tack så mycket. Ni sitter här för att ni har skrivit en bok för föräldrar. Hur man mår bra som förälder. Ja. Hur gick det till när ni bestämde er för att skriva den här boken? Nej, men vi är ju psykologer då, som sagt, och vi är också föräldrar, och konstaterade ju ganska förvånat att så här, det finns ju så mycket böcker till föräldrar som, ja, men som fokuserar på, ja, men vad man ska säga, problem eller saker man ska lösa, saker man ska liksom få barnen att sova eller ja, jobba med självkänsla och så vidare. Det finns ju hur mycket som helst. Men sen det här att, liksom, att vara förälder är så omvälvande. Det är ju fantastiskt, det är ju otroligt meningsfullt. Men det är ju också många gånger väldigt, väldigt tufft. Ja. Och i det så upplevde vi att vi fick så stor användning själva av vår egen kunskap som psykologer. Ja, okay. Och det ville vi liksom säga, men det här, det vill vi berätta om. Så. Mm. Mm. För själva det här upplevelsen att vara förälder är ju inte nödvändigtvis någonting man alltid behöver. Man vill inte alltid förändra något hos barnet, utan det är ganska mycket också att faktiskt våga vara lite i och tillåta sig att känna det man känner och vila i den upplevelsen. Mm. Därav titeln Må bra som förälder. Ja. Vi glömmer inte barnen. Men nej. Snarare tänker vi att det är där på något sätt vi får förutsättningar att vara också närvarande och engagerade i vårt föräldraskap, när vi också kan liksom ta hand om oss själva i det. Så att verkligen snarare en förutsättning än någonting som vi tänker är liksom på barnens bekostnad. Nej, men. Den heter Strategier för småbarnsåren, så det är framförallt de här första åren när barnen är riktigt små. Det kan vara riktigt kämpigt, och ni ger ju himla många tips och faktiskt väldigt konkreta förslag och strategier utifrån er psykologiska kunskap. Vi ska väl gå in på de här stegen lite, tänkte jag. Men nu är vi på psykologiscenen. Folk kanske har lite koll, men ni utgår väldigt mycket från ACT och KBT i ert arbete och även i boken då. Kan ni inte bara lite snabbt förklara de metoderna så att vi vet vad det handlar om? Ja, men precis. Så att om vi börjar med KBT så är ju det en form av psykologisk behandling som utgår ifrån inlärningspsykologi, där man tittar mycket på hur tankar, beteenden och känslor, hur samverkar de i situationer, och vad är det ibland som vi gör som på något sätt kanske är en hanteringsstrategi i stunden, men som i längden inte blir så hjälpsamt för oss. Sen att vi mår dåligt ibland, det är ju det är så livet är, så det i sig behöver ju inte vara ett problem. Det så ska det ju vara också i som förälder, ska vi ju känna oro, och det är ju inte konstigt med det. Nej. Så att säga. Men om man fastnar i det över tid, eller det tar väldigt mycket plats, då ser man ofta att man har fastnat i sätt att tänka eller göra saker som liksom inte blir hjälpsamt. Så där i KBT så jobbar man för att så här, hitta de mönstren och så hitta andra sätt, kan man väl säga. Och acceptans som förhållningssätt, kan man väl säga, som komplement, är ju, KBT är ju regel lite mer förändringsinriktat, att hitta de här mönstren och också kanske göra förändringar. Medan, som vi sa också, att föräldraskapet i medför, det är en stor omvälvande förändring, och vi behöver också kunna vara i den upplevelsen. Liksom, det är så här är det, och utgå från det, tillåta det vi känner i den stunden. Och det är lite det accepterande förhållningssättet. Och det är alltså ACT, Acceptance and Commitment Therapy, som ni jobbar mycket med. Och där pratar vi också om självmedkänsla, som är lite det här att rent också konkret tillåta mig att känna det jag känner och kunna värna om mig själv och ge mig själv liksom den omsorg jag behöver. Ska vi riva av några av de här vanligaste problemen då? som ni har listat. Som man ju känner igen. Ett. Jag känner att jag inte räcker till. Ganska vanligt. Ja. Väldigt vanligt. Ja, men jättevanligt. Ja, vad gör man då? Det är ju som vi liksom lever idag. Våra förväntningar på att vi ska hinna med så mycket. Vi ska liksom, dels i föräldraskapet, att vi så många gånger har jättehöga ambitioner om att på olika sätt, med mat eller med aktiviteter eller med vad det nu kan vara.
Och också det här att vi ska hinna med saker, vi ska bara ja, men så här, jobba och träna och ha ett socialt liv och så vidare. Så ofta har vi förväntningar där som är helt orimliga. Ja. Som, så här, men det är inte möjligt. Mm. Och där handlar det ju om att våga liksom titta på vad är viktigast för mig just nu och vad räcker vardagen till. Och det kanske är så att jag vill göra liksom alla de här sakerna och det går inte. Ska jag försöka med det, då kommer jag misslyckas eller känna otillräcklighet hela tiden. Så att våga, ja men så här, våga välja bort där, våga prioritera under de här åren. Kan man dra ner på ambitionsnivån inom vissa områden till exempel, så är ju ofta det väldigt värdefullt. Ja. Kan man ju behöva lite hjälp med kanske att sortera upp eller sortera. Ja, ja men verkligen. Ja, nej. Det är ju jättesvårt. Och i synnerhet om man är stressad redan, då försöker man ju ofta bara liksom göra mer av allt. Liksom göra fortare. Det är ju jättesvårt där att ta det här klivet tillbaka och kanske reflektera. Men så viktigt. Ja, men var ska man lägga ambitionsnivån? Alltså få på kläderna, på, alltså ut genom dörren. Ibland känns det ju som att det är så här, yay! Ja. Och sänka precis den förväntan att det kanske är tillräckligt. Det är good enough. Att barnet har pyjamaströjan på sig när den går till förskolan på morgonen. Mm. Det kanske inte är den allra viktigaste striden att ta där och då. Nej. Men det är ju det här lite, ta ett steg tillbaka. Och det kan man inte göra kanske just när man står där på morgonen och är stressad. För då blir man bara arg och driver på. Utan det behöver man liksom sätta sig ner och göra. Kanske till och med också konkret gå igenom tillsammans kalendern. Hur är det? Hur ser det ut nu? När får vi återhämtning? En annan fråga som ni tar upp och som jag tycker att man kanske inte pratar riktigt lika mycket om är det här med att känna sig ensam i sin, alltså, trots att man då uppenbarligen har barn och familj och kanske till och med ett stort nätverk. Mm. Alltså att man känner sig ensam i sin föräldraroll. Mm. Skulle ni säga att det är det någonting ni har sett i er då arbete? Ja, absolut. Jättevanligt. Det är jättevanligt. Och dels så är det ju också omställningen att bli förälder. Att man går från att ha varit i ett sammanhang till att kanske tappa det sammanhanget lite grann. I, framförallt då den som kanske är föräldraledig och är hemma. Ja. Sen finns det ju också en skillnad i hur vi lever idag jämfört med hur vi har levt tidigare med mer storfamilj, kollektivistiskt. Alltså idag är vi ganska isolerade i våra små enheter. Och man kan bli ganska ensam även om man har en partner. Kan man uppleva sig ensam i föräldraskap. Och hur rår vi på det här bäst? När ska man söka hjälp? Alltså, vad är varningsklockor? Vad ska man tänka på? För men alla känner sig säkert ensamma ibland. Men... Ja, men precis. Det är nog de allra flesta kan nog relatera till den upplevelsen. Mm. Och sen så tror jag också att vi är lite som vi lever idag, men så har en, vi sätter på när vi möter andra människor, att man lite sätter på, man liksom, allt är bra. Mm. Man pratar bara om liksom, de här roliga sakerna man ska göra, eller liksom, att det finns en... det är ju lite tabu att prata om att man inte mår bra eller kanske inte riktigt trivs med att vara föräldraledig till exempel eller de här sakerna. Och där, alltså där någonstans, att bara liksom ta det steget och börja prata, liksom möta andra människor på riktigt i att beskriva så här känner jag. Det är ju liksom ett så här första steg till att få den kontakten med någon annan. Och då kommer man ju också få tillbaka och få en, liksom, dels bara det här att man kanske känner sig mindre ensam, men också kunna få lite den här stöttningen från omgivningen att använda lite så här, nu kanske du faktiskt behöver hjälp. Så här. Sen det där när man behöver det är ju jätte... Liksom, och själva känslan ensamhet tänker jag, i sig är ju inte ett, så här, att det signalerar att man är i behov av kanske professionell hjälp, utan mer att så här, få sitt nätverk runt omkring, hitta till de sammanhangen där man faktiskt kan få ett stöd och dela. Men om man har en ihållande nedstämdhet som håller i sig, vilket det ju kan hänga ihop ibland, då är det ju läge att kanske våga öppna sig lite grann. Prata med BVC-sköterskan eller någon nära anhörig och börja där. Ska vi prata lite om ångest? Gud, det blir så himla. Ångest och oro är ju nämligen ett kapitel också som ni har. Tänk om det värsta skulle hända, har ni som rubrik där. Jättevanligt. Visst.
Hur ska vi tänka där? Nej, men där är ju, har vi igen liksom det här att så här, det är ju en del av att vara förälder som också på något sätt, alltså i, så här, det ska vi känna och det gör ju oss också på många sätt till bättre föräldrar. Mm. Att vi, jag menar, det är ju vår uppgift någonstans att skydda våra barn. Att vi sätter upp en trappgrind hemma när vi har en trappa, mm. Det är ju liksom, det ska vi ju göra och det gör att liksom, det blir bättre. Ja. Så där igen, det är ju liksom en gradskillnad någonstans där det blir liksom, när blir det ett problem? Så. Ja, om man har många sådana ihållande tankar då, där ja, när det ja, liksom dominerar. Ja, precis. Då kan det ju bli ett jättelidande. Ja. Att man, för där kan man ju behöva då, alltså dels vi har lite övningar i det kapitlet där det handlar om att få syn på, är den här oron rimlig eller är det någonting som blir ett problem för mig? Så det första steget är ju att liksom ta det steget tillbaka och sen behöver man ju då titta på det man gör för att försöka kontrollera oron. Om det då är så att oron påverkar livet så att jag kanske inte vågar åka ut och åka buss med mitt barn. Ja. Eller jag vågar inte ha barnvakt. För tänk om barnvakten värmer barnmaten för mycket och barnet bränner sig. Ja. Att det blir lite mer där man blir begränsad. Ja. Och då behöver man ju i regel jobba lite emot de liksom beteendena som ställer till det för en på längre sikt. Mm. Och det kan ju vara ganska kämpigt och tufft till en början. Men så är det väl. Man ska vara lite vaksam på när det börjar begränsa ens vardag. Liksom, ja, och, ja. Men också att det här, det är rimligt i sig att ha de här. Jag tror alla föräldrar kan känna igen sig att man har ett barn som är väldigt, väldigt sårbart och man får de här orostankarna och nästan så här katastroftankarna om, tänk om jag tappar barnet i trappan här. Det i sig är ja, men precis. Ja, jättevanligt. Eller att man tänker när man badar sitt barn, tänk om jag, alltså det är också jättevanligt att man får den här typen av tankar, tänk om jag ja, men bara skulle liksom låta barnet ja, men det sjunka ner. Tvångstankar, man pratar ja, inte om det. Nej, men det är ju jättevanligt. Och för de allra flesta så är det ju bara att man så här, det var lite obehagligt kanske. Ja. Men inte att man tänker mer på det. Men för en del så betyder det ju kanske att man inte vågar bada sitt barn längre. Eller att man kanske inte vågar använda liksom hacka lök när barnet är hemma. Eller så. Alltså så här, att det tar den typen av proportioner som blir liksom ett jättelidande och verkligen påverkar. Och där försöker vi få in hela spektrat lite i boken också, vilket innebär att det är från på något sätt de normala tankarna som alla har ibland till när det blir begränsande. Ja, ja det är bra. kan man kolla där om man är. Kärleksrelationer har jag skrivit som en rubrik. Kan bli eventuellt lite lidande de första åren. Ja. Vad säger ni? Ja, absolut. Det är Nej, så mycket. Så vet vi ju. Och vi vet ju att det är men ungefär 30% av de relationerna som liksom inte håller. Ja. Så det är ju många som liksom, där det blir jättetufft. Hur tar vi hand om den då? Mm. Eller ska vi ens göra det? Förlåt, men lite sådär både och faktiskt. Ja. För att på något sätt det är självklart att relationen förändras och det är så mycket som händer och man får ett annat fokus och man blir liksom en familjeföretaget AB som servar barnen och är ett bra team. Mm. Men det är där också att mår man inte bra i det och hittar inte, och inte ens hittar de här vardagliga stunderna att kunna mötas och lyssna på varandra, så behöver man börja lite där. Det handlar inte om att man behöver kanske avsätta jättemycket tid för att vårda relationen eller åka iväg på helger tillsammans. Men att möta varandra, vara generös mot sin partner i det lilla i vardagen. Sex. Skriker jag. Ja, precis. Hur ska man tänka där? Ja. Är det okej att det blir lidande? Vad gör det med ja, men det kanske är så att det kan få vara okej att det blir det under en period. Där är det ju också lätt att det blir en förväntan, en ytterligare sån här man lägger på den här listan. Att så här, men det här ska jag leva upp till och vi i vår relation ska ha ett liksom härligt sexliv. Så att det bara ökar på en stress. Så. Samtidigt så är ju sex någonting som är ja, men viktigt för många och där det också kan ju krävas men liksom en aktiv ansträngning där det ju inte handlar bara om liksom sexet i sig. Nej. Utan om relationen, alltså just det här att känna värme och närhet till varandra. Och där kan man ju behöva ta konkreta steg mot att faktiskt men närma sig lite. Tittar man behöver sin egen stund för återhämtning på kvällen och det behöver man kanske ha. Men att närma sig varandra kanske i soffan där man ändå sitter och tittar på varsin skärm och rent konkret tänka lite på det. Ja.
Ja, bra. Tänk på det. Min sista lilla punkt här heter jämförelsehets. Mm. Ni var inne på det lite innan. Alltså vi som småbarnsföräldrar nu, det är ju en generation där vi liksom, allt vi ser är jämförelser på sociala medier i princip. Eller det är faktiskt mitt intryck. Ja. Absolut, och det här begreppet additionsstress som har kommit nu, som är att vi lägger ihop allt vi ser i de flödena och ser det som att det är så man ska vara, och det är liksom ett ideal. Ja. Och det idealet är ju helt ouppnåeligt, för det är inte sant. Det är väl valda ögonblick från en massa olika personers liv som vi ser. Ja, man är ju alltså lite skyldig till det själv. Ja. Men det är helt värdelöst. Ja. Men hur tänker vi oss runt det här då? Ett väldigt konkret råd är ju att avfölja helt enkelt. Ja. Alltså att vara ganska hård och rensa. Alltså de mår man inte bra av det och får liksom mer den här känslan av otillräcklighet. Mm. Så det är en sån sak som är väldigt bra att kunna välja bort. Mm. Precis. Och sen också att våga igen faktiskt berätta för andra människor hur man mår. Mm. Och det som man också upplever är svårt. För det är någonstans där vi också då kan få en bild tillbaka att hos andra. Ja. Det är inte bara den här ytan som man ser, utan det finns en verklighet bakom. Mm. Och att man kan mötas i liksom den gemensamma upplevelsen som ju så många delar, men vi ser den inte. Nej. För vi ser bara det här liksom. Riktiga möten. Ja, exakt. Mm. Hörrni, för några nummer sedan så skrev ni en sån här steg för steg guide till vår tidning Modern Psykologi som var jättebra. Den hette Stressa ner som förälder. Mm. Alltså hur man får bort de här topparna av stress i vardagslivet med småbarn. Mm. Vi har 5 minuter på oss. Jag tänker att vi hinner dra dem, för det är 8 punkter. Ja. Har ni dem i huvudet eller ska jag hjälpa? Men jag tror att jag vi försöker. Och så jag har liksom varnat er. Men för, kör. För först, så för att förebygga att hamna där i de här kaotiska stunderna, så behöver vi skapa ha marginaler, skapa tydliga rutiner. Och det här är ju kanske viktigast de stunder som man vet att här brukar det bli stressigt. När vi ska hemifrån på morgonen, jag tänker som vi tog upp där, att det är, där behöver det kanske se likadant ut varje morgon. Man planerar så man gör det roligaste sist och de här nödvändiga måstena först. Och se till att ha kanske alltid eller aldrig surfplatta. Inte att det blir någon gång ibland, för då skapar man utrymme för att det blir en sån här förhandling och det blir en situation som kan leda till stress. Så det tror jag är marginaler och rutiner för att förebygga. Precis, och sen, precis. Och sen den här som är lite så här, en personlig favorit, att så här, låta hämtningen ta tid. Ja, den tycker jag var svår. Ja. Skitsvår är den. Ja. Men och det är ju ofta det här att man kommer och så ska man hämta på förskolan, och så har man kanske redan är uppe i varv och man har liksom så här, stressad tid för att hinna dit i tid, och sen så bara ser man framför sig liksom kvällen man ska hem och laga mat och så kanske tvätta en tvättmaskin och där. Men kan man där liksom lite grann bara så här, okej, men nu kommer jag hit och från och med bara låta liksom det här, att det får gå lite långsamt. Mm. Att låta den stunden från att man hämtar på förskolan tills att man kommer hem, låta barnet styra lite mer, låta kanske så här hinna avsluta leken, hinna så här, den kan väl, barnet kanske kan gå lite själv om det liksom är att man kan stanna till och titta på någonting eller bara det här att liksom där på något sätt från att ha varit igång hela dagen till att så här, nej men vänta, nu kan vi bara så här, nu kan jag fokusera på barnet. Och det är också umgänge. Ja, absolut. Och man gör det ju det är inte bara transport. Exakt, nej. Så att se den här liksom, men om man kallar det transport, men det här är en tid att faktiskt helt fokusera på mitt barn. Yes. Ja, sen, nu vet inte jag om vi tar dem i rätt år. Nej. Men det här att också försöka välja strider och agera lugnt. Och det här är ju också så här lättare sagt än gjort. Vilka strider ska man välja då? Men vi tog ju lite exemplet där. Men vissa saker kanske inte i hela världen. Blir vi 5 minuter sena för att hon får äta filmjölken på sitt sätt, så kanske det är okej idag. Och att försöka att då gå emot sina stressbeteenden kan ju innebära att faktiskt behöva aktivt påminna sig om att nu behöver jag var väldigt lugn, backa, inte trappa upp en konflikt. Vi har väl sagt alla varit där, att man har bråttom och då jagar man på, och då blir det också större risk för att man hamnar i att bli konflikter med barnet, och som man löser genom att fortsätta jaga på. Mm. Så att ta ett steg tillbaka. Ja.
Och sen den här rensa i kalendern. Ja. Ja, att försöka igen, liksom, ja, men så här, kanske sänka ambitionsnivån i, och välja bort. Liksom. Att man kanske inte behöver ha massa aktiviteter. Och det menar vi inte så här, man ska helt sluta träna om det är något man mår bra. Man kanske kan liksom, det räcker med lite mindre. Det kanske är så att det är vissa relationer som man upplever att så här, men här jag ständigt dåligt samvete, jag hör inte av mig. Då kanske så här, men den kanske jag får sätta på paus lite just nu. Och så får jag fokusera på liksom, vad är viktigast. Så. Barnen kanske inte behöver ha massa aktiviteter heller. Utan att man lite sätter sig ner och aktivt gör det. Ja, aktivt prioritera. Ja, också få till det som kanske är nästa punkt, men i alla fall enda punkten, att få till mer återhämtning. Alltså de här korta stunderna för återhämtning kan ju vara väldigt värdefulla också. Transportsträckor i vardagen, sätta sig ner, lägga undan telefonen en liten stund. Ja. Men den här punkten är ju liksom för att kunna få in dem mer. Ja. Kunna få de här lugna stunderna. Mm. Punkt till kan vi hinna med. Jag gillar den här som heter säg nej, köp dig tid. Ja, vad tycker ni? Ja, men det man har, man ofta märker att man hamnar i det här, att det är så här, men kan inte vi ses i helgen? Sådär. Och så bara, jo men visst, vi har inget planerat. Så man bara säger ja, och sen har man plötsligt bokat upp sig på massa saker. Och man har inte bara bokat upp sig, utan liksom hela ens familj, ens partner, oavsett om det är något som familjen ska göra eller jag ska göra, så är det liksom precis. Alla blir ju lidande, eller hur? Ja. Så bara så här, vänta lite med att kanske säga ja. Bara ha det som grej att så här, men jag säger aldrig ja med en gång, utan jag säger alltid, ja men det låter jättekul, jag ska kolla, så hör jag mig så här. Ta ett steg tillbaka igen. Exakt, då hinner man. Och även mot sin arbetsgivare, kolla inte jobbmejlen när du står där på lekplatsen, för du kanske inte måste det just då, utan det kan man vänta lite med. Bra. Hörrni, det finns jättemånga fler tips i den här boken. Så den kan ni ju köpa här, och ni kan även prata lite med Klara och Helga om ni vill precis här efter vårt samtal. Så tackar jag er. Tack så mycket. Tack för att ni kom. Tack.